Det är aldrig offrets fel att en våldtäkt sker. Men både det som felaktigt anser att så är fallet och Andreas Gustafsson som inte anser att så är fallet verkar ha rätt svårt att skilja på vad som är juridiskt ansvar och vad som är riskbedömning. Gustafsson skriver i ETC i torsdags. En mamma lär sin dotter att hon måste skydda sig själv mot våldtäkt. Har hon fel? Jag tänker på rättegångar, för många, där kvinnan av åtalade mannens försvarsadvokat definieras som särskilt benägen att hamna i en situation som hon efteråt inte kan ta ansvar för. Hur mycket drack du? Vad hade du på dig? Och vidare. I fjol belyste Elisabeth Massey Fritz denna juridiska accepterande hederskultur genom att under förhandlingarna kräva att en åtalade skulle beskriva sina kalsonger. Domstolens ordförande frågade vad det hade för relevans. Lika stor betydelse som min klients stringtrosor. Självklart får man gå klädd hur som helst utan att en eventuell våldtäkt är offrets fel. Kollektivet har dragit åt snarare rejält kring vad som är och inte är haram. Det som var fullkomligt acceptabel klädsel för 30 år sedan kan vara oacceptabelt idag. Men fullkomligt tillåtet. Även jag är en stark anhängare till att kvinnor ska få samma frihet att klä sig eller inte klä sig som de vill. Och att verkligen göra det är ett bra sätt att utmana rådande tabun. På samma sätt som vi har ett ansvar att göra karikatyrer av profeten Mohammed. Men samtidigt, när vi är på krogen lägger vi sällan en sedelbunt slarvigt bevakad på bordet. Den kan bli stulen. Skulle det ske är det naturligtvis tjuvens fel.